Hörrni, jag har äran att ha Johan Åkerberg här idag. Det ska handla om korv, Johan. Ja. Varför är det så roligt? Ja, vi, vi diskuterade vad vi ville göra här och tänkte så här: korv med bröd är liksom lite oväntat. <laughs> kanske och, eh, eh, Fantastiskt god måltid egentligen. Men du tycker att vi är lite tråkiga vi svenskar när det gäller just eh, varmkorv? Alltså, vi vågar inte sticka ut så mycket. Vi börjar bli bättre och bättre. Det börjar komma roligare och roligare korvar också. ser man dels i handen men också... Små producenter som börjar göra bra korvar, sälja korvar och butiker och även charkuterister börjar ta in mer. Så det börjar bli dyka upp massa roligt. Mm. Men sen tycker jag att själva förfarandet att äta korv i bröd kan man ju utveckla och göra mycket roligare än bara ha ketchup, senap på räksallad eller bostongurka. Ja, där kanske fantasin tar slut lite. Men ja, det ska eller så vi... kanske vi är lite fega. <laughs> ja, precis. För det ska vi råda bot på idag och ja. bli mycket mer vågade helt enkelt. Vad har du med dig? Berätta, vad kommer du göra göra? Jag tänkte göra sex olika korvar med allt från den tråkiga hotdoggen eller den roliga för vissa, till fantastiskt egengjorda korvar av en kompis från mig som heter Alex. Falkorv tänkte jag slänga in, vi har lite kycklingkorvar så att vi ska grilla lite sparris mm -hmm. och ha i bröd också. Varför? Men det, ah, det är, är inte ett... korv? Nej, jag tänkte det. Men allting med en... två ändar är väl en korv, tyckte jag. Vi så... <laughs> <Du laughs> hade sparris ah, idag. <laughs> jag fattar. Är det därför gurkan ligger där också? eller Nej, no, och jag tycker det är gott med pickles till. <laughs> så jag gjorde lite gurka samt såna här gröna tomater till som man ska äta till. Ah, är det det? Jag trodde ja. det var päron. Eller så. Men ja, det var eller tomatias ah. trodde någon studiekille här. Men det är Just gröna det. tomater som jag la in med lite ingefär och stjärnanis som är så här oh. jättegott att äta till till sån här typ av mat, tycker jag. Men alltså, jag är så nyfiken på hur du ska få ihop detta, och det kommer du få förstås. Och jag ja, ja. hoppas att vi ska inspirera jättemånga tittare till att ja. laga just den här typen av, av korv. Men du, vad är bra korv för dig? Så Bra korv är ju eh, vad man vet var det kommer ifrån, bra kött, Jag är ju torsk på fläskkorvar, alltså mm. fläsk är ju det ultimata. Eh, sen börjar man laborera mer med nötkorvar, men även också fågelkorvar och varianter. Eh, så det är egentligen att hålla koll på råvaran samt att ha en bra smaksättning i dem. Mm. Eh, sen behöver det inte vara galet mycket och, och, och det, utan det kan man ju addera om som vi ska göra idag. Att stoppa på massa roliga saker. Du kan ha ganska neutral korv och sen gör en totalt vansinnig på grund av att istället för ketchup stoppar i massor. Massa roliga saker. Ah, då har vi en bra plan där. Men Jag ska låta dig börja kreera, yep. här, Johan. Eh, vad är det första korven du ger det på? Vi ska göra en argentinsk lösning. Det var en kompis till mig som sa: att Du måste äta det här. Det är pan heter det. Så det är chorizo i bröd egentligen. Okej, okay, pan. Och den tar man en bagett, man grillar den ordentligt och mm. sen eh, snittar man upp den, drar lite majonnäs i botten. För man har alltid på toppen i Sverige, men lägger man det i brödet så stannar allt gägg kvar. Ja, det bli så, ja. Ja. Sen tar vi den korv idag. har vi en, en, en färsk korv som är smaksatt med lite öl och lite andra gottigheter. Mm. Öl, parmesan vet jag och massa sånt. Men steker du den runt eller snittar du den? Jag steker den, den runt. om och Sen när vi är halvvägs snittar jag den och så steker jag den på insidan också. Ah. Och Nu när det är så tidigt tänkte jag inte jag skulle starta igång den stora branden men jag tänkte börja grilla på riktigt här sen om allting går som jag vill. Okej, okay, men då, då håller vi springa. tummarna för det helt enkelt. Tack snälla Johan, det Tack är själv. jättekul att ha dig här. och Jag är ja. så nyfiken på allt vad du kommer att laga till idag. Det blir massa ja, det låter bra.